Ska misstänkta pedofiler hängas ut på nätet? Har judar, kristna och muslimer samma gud? Och hur ska man se på Paulus ord om att kvinnan ska tiga i församlingen? Det är frågor som vi ska prata om i detta specialavsnitt av Veckans Nyheter. Välkomna! Varmt välkomna till det här specialavsnittet av Veckans Nyheter, då vi helt och hållet ska fokusera på frågor som vi fått in från er. Jag heter Sara Andersson och med mig har jag Sven Almqvist, bibellärare och ledarskribent på Världen idag. Mm, tack. Ja, vi ska börja med en fråga från en kvinna som heter Johanna och hon skriver så här. Kan ni ta upp Dumpen, Patrik Sjöberg och hans kollega Sara som avslöjar pedofiler i Sverige? Det handlar om en webbsida som heter Dumpen där höjdhoppsprofilen Patrik Sjöberg tillsammans med kollegan Sara Nilsson avslöjar misstänkta pedofiler. Mm. Det går till som så att de utger sig för att vara barn i olika chattforum och ifall någon stämmer träff med dem i sexuellt syfte så konfronterar de personen med en kamera och lägger ut klippet på den här hemsidan. Kritiker menar att det här är att ta lagen i egna händer, att de här personerna faktiskt inte har dömt för något brott och att de riskerar att få sina liv förstörda. Patrik och Sara menar dock att det inte finns något lagligt sätt att stoppa de här personerna innan de begår brott och att det här tillvägagångssättet är nödvändigt för att skydda barnen. Mm. Vad säger du om det här? Faktum är, Sara, att jag har sett en hel del program på dumpen.se. Och grejen är ju den att både Patrik Sjöberg och Sara Nilsson har ju själva utsatts för sexuella övergrepp som barn. Det är någon form av drivkraft, om jag förstått det rätt, i deras program här. Alltså, jag är skakad och jag är arg faktiskt. Alltså, jag måste säga det. Alltså, här åker omkring perversa män. Det kan vara rektorer, det kan vara familjefäder, det kan vara ensamstående. Som faktiskt, alltså, chattar med barn. Och försöker, som de tror är barn. Alltså, de tror det är barn då. Och för att, och så, som jag sa, pilska rovdjur försöker få tag i barnen. Inte för att spela schack. Utan för att faktiskt förstöra de här flickornas liv. För det blir, de blir ju på ett eller annat sätt skadade för livet. Så det är djupt allvarligt. Och för mig är det rovdjur. Men dilemmat är ju då, precis som du sa, att lagstiftningsmässigt sett så har de ju inte begått brott. Men jag menar, här kommer ju spänningen. Ska man liksom sitta och vänta? Jag väntar tills dess att du har begått brottet och förstört en flickas liv. Sen ska vi ta dig. Alltså det är ju någonstans där skärningspunkten sker. Så du tycker de gör rätt som filmare? Alltså jag tycker att de här männen gör fruktansvärt fel. Så pass fel att det motiverar ändå på sitt sätt Patrik och Sara att faktiskt agera utifrån sin smärta. Deras poäng är ju egentligen, om jag fattar det rätt, att de vill se en ändrad lagstiftning som är mer proaktiv. Där man kriminaliserar vuxna människors kontakt med barn i sexuella syften. Ja, det är väl kriminellt, men att man även ska förbjudet att den som utger sig för att vara. Att kontakta den som utger sig för att vara barn. Ja, men precis. Man vill alltså förändra och göra lagstiftningen mer proaktiva. Och det stödjer jag 100%. Jag vet att det finns smärta och det finns ju fruktansvärda konsekvenser för de här männen nu som har blivit avslöjade. Men för Guds skull, se till att du inte håller på med den här verksamheten då. Och jag är ju själv familjefar. Alltså, och jag menar, jag är rädd för mig själv om jag skulle upptäcka någon som attackerar mina barn. Alltså då är det 1-1-2 som gäller. Alltså jag menar, så vred blir jag över detta. För det är frukt. Man förstör en flickas liv. Och sen, jag kan ibland bli arg också på människor som, ja men det är ju synd om de här pedofilerna också. De har säkert haft det jobbet och fick dålig välling när de var små. Så säkert, det finns säkert förklaringsmodeller. Men du får inte hålla på med detta. Så att jag förstår Patrik och jag förstår Sara. Men ska det bli sådana här medborgargarden som i princip blir då att, som på medeltiden, att folket tar ansvar för att straffa de som är misstänkta? Frågan är jätterelevant, men då får man ju se till att lagstiftningen de facto bekämpar de brott som alla tycker är hemska, utom pedofilerna själva. Så att, då får man väl komma i kapp med lagstiftningen, menar jag. Så fram till dess tycker du att det här tillvägagångssättet är okej då? Nej, jag kan åtminstone förstå det. Jag kan verkligen förstå det. Och fråga de här små flickorna om de kan förstå det. Jag tror du får ett ganska tydligt svar.
Det finns ju samtidigt uppgifter som visar att minst 2 män som har blivit utsatta för det här har tagit livet av sig. Och deras familjer blir också väldigt drabbade. Hur ser du på det? Självklart är det allvarligt, men du kan fråga de här 200-tals flickorna hur deras liv har blivit. Alltså du måste sätta saker i relation till någonting annat. Och det är inte de här små flickorna som egentligen orsakar till det här, eller hur? Mm. Så att återigen, sätt saker i relation. Jag vet att jag inte är så kristligt av mig och kanske en och annan kommer att bli arg på mig. Men jag menar, Gud är en rättfärdig Gud. Och veden som förför en av dessa mina små, säger Jesus. Och jag ger uttryck för den vreden nu. Mm. Det är inte bara flickor ska vi lägga till också, utan det är pojkar också. Så är det, absolut. Det är bra att du säger det. Absolut. Mm. Vi ska gå över till nästa tittarfråga. Mm. Och då är det en fråga från en person som heter Trygve som skriver så här. Har kristna, judar och muslimer samma Gud? Mm. Så vad svarar du på det? Alltså det finns bara en Gud som är skapare, allsmäktig och evig. Så är det. Och i Bibeln så berättas det om hur Gud uppenbarade sig för Abraham. I det, och vem han var. Och så växer hela tiden ljuset om vem Gud är. Det finns en progressiv uppenbarelse i skriften. Det vill säga, enligt Bibeln pratar om nu. Ja, det var ju frågan om de har samma Gud. Det kommer. Och det handlar ju helt om att vi får en större och större förståelse av vem Gud är. Så att i Nya Testamentet så personifierar, enligt kristen tro, Jesus Kristus, den osynliga Gudens avbild. Jesus visar vem Gud är i sin karaktär. Judarna ser inte riktigt vem Jesus är. De känner inte Jesus som Messias. Så mitt svar är, Gamla Testamentet och Nya Testamentets Gud är samma Gud. Så ja, kristna och judar har samma Gud. Det finns bara en Gud. Och sen har vi lite olika syn på definitionen av Gud och framförallt vem Messias är. Så absolut att det är samma Gud. Och sen har också Bibeln löften om vad som gäller det judiska folket. Att de ska upptäcka Messias. Muslimerna, Koranens beskrivning av Gud, alla. Där finns det 99 namn på Gud. Och om jag skulle rita en cirkel här med de 99 namnen, och så ritar jag en cirkel vad den judekristna tron om Gud är, så skulle den cirkeln delvis gå in lite i varandra. Så det finns vissa beskrivningar som är lika. Men det finns också många beskrivningar som visar att det är ett helt annat väsen än vad den judekristna guden, vilket vi tror är den sanna guden. Mm. Som till exempel? Kärlek. Det finns inte, ordet kärlek finns inte på Gud i Koranen. Men det finns i den judekristna gudsbilden. Och personifierade Jesus Kristus. Så enkelt uttryckt här kan man säga, Mohammeds Gud är inte densamma som Jesu far. Så, och skulle du vara muslim som ser på det här programmet, skulle du hålla med om. Vi har 2 skilda gudar. Så att nej, muslimerna har inte samma Gud. Sen får biskop och andra säga vad de vill. Men om vi utgår från Bibelns definition så är det så. Mm, vi ska gå över till nästa ämne. Och då är det en fråga från en man som heter Mattias. Mm. Han önskar helt enkelt att vi ska ta upp olika tolkningar på Bibelns syn på kvinnligt ledarskap. Mm. Jag misstänker att han syftar på en text ifrån 1 Korintierbrevet 14, där Paulus skriver så här. Liksom i alla de heligas församlingar ska kvinnorna vara tysta i era församlingar. De får inte tala utan ska underordna sig, som också lagen säger. Vill de veta något ska de fråga sina män där hemma, för det är en skam för en kvinna att tala i församlingen. Var det kanske från er som Guds ord gick ut? Eller var det bara till er det kom? Hur ska man se på de här orden? Det här är jätteviktiga frågor om manligt och kvinnligt. Vi har 2 minuter sånt där på oss. Det som vi kanske ska behöva åtminstone 22 timmar tillsammans. Men låt mig säga så här. Jag måste ändå dra ett större kort här så att säga. Gud vet bättre än dig. Och Gud vet bättre än alla som tittar på detta. Om han har skapat man och kvinna, då vet han vad han gör. Han skapade egentligen, säger grundtexten, manligt och kvinnligt. Han har skapat det jämlika, men olika. Kvinnan skapades vid rebenet, så det är ett uttryck för samma som mannen. Så det finns en jämlikhet i värde, men en olikhet i funktion. Så är Bibelns uppenbarelse. Och om vi tar ett steg närmare, det står ingenstans i Bibeln om att kvinnan ska underordna sig alla män. Men det står någonting om ett äktenskap och familj. I min familj är det jag som är familjefar. Om du så vill, jag är ledaren i min familj. Men jag älskar min fru. Och hon har inga problem med detta. Och jag respekterar henne. Och faktum är att jag är villig att ge mitt liv för henne.
att hon får blomma ut i sina gåvor. Och vi har, och barnen underordnar sig mig och min fru. Så vi har ordning i vår familj och jätteharmoni. Istället för när det ska vara krig och maktkamp. Bibeln har gett den ordningen. Gud har gett den ordningen. Och den ordningen gäller också i en större kontext. Då kan det finnas vissa ting som vi behöver väga in utifrån samhälle och så vidare. Men utifrån Bibelns definition vad kyrka eller församling är. Då ska kvinnan vara tyst enligt. Så finns det ordningar. Det står om det där, men du måste sätta det i dess kontext. Så står det också om andra ting där vi har, jag tror det finns olika rollspel faktiskt. Men, och även när det gäller andligt ledarskap och föreståndarskap. Jag är ju väldigt konservativ. Jag tror att Gud vet mer än mig och till och med mer än både extremfeminister och queer-teologer. Alltså jag tror det faktiskt. Det är chockerande naturligtvis för många, men jag tror det. Jag tror det finns en ordning, men jag kan också säga en sak till. Det finns också i Bibeln beskrivningar på hellre följa en andefylld kvinnlig ledare än en kötslig man. Deborah var en ledare, en domare i Israel. Så absolut, men jag tror det finns någon form av ordning. Om vi bygger bibliska församlingar, idag har vi föreningsverksamhet där vi röstar om saker och ting. Så det är liksom, det är en annan värld, om man ska säga, utifrån Nya Testamentet. Det finns församlingar som röstar nästan om vad man ska tro på i Bibeln. Och kanske röstar man hur många personer det ska finnas i treenigheten och så vidare. Alltså min poäng är, då blir det som det blir. Jag tror att det finns en ordning även i församlingarna. Men det går inte att avverka på några minuter, Sara. För då blir det väldigt platt och konfrontation. Jag vet att du gillar konfrontationer, men så är det, va? Men om du ändå säger någonting om varför kontext du pratar om som det här ska läsas i? Med stor sannolikhet var det så att i den här kontexten nästan alla var illiterala, så befann sig kvinnorna i den ordning som fanns då längst uppe, förmodligen på en balkong, och männen satt längst fram. Och så kom de samman och det var väldigt, väldigt mycket prat och chatter, och då ger Paulus en församlingsinstruktion och säger, nu får ni vara tysta och prata med män hemma om detta. Så där fanns en församlingsordning som var viktig där. Men det fråntar inte den stora frågan om mannen och kvinnans rollspel. Men just i den här konkreta instruktionen. För det står ju på andra ställen om Aquila och Priscilla. En man och en kvinna som var nästan apostoliska tjänster. Och andra, att det var profetister. Så att du får väga in hela kontexten. Du kan inte bara rycka ut den. Det finns på andra ställen att kvinnor har ledarroller, menar du? Ja, kvinnor har funktioner av att tala och förkunna och profetera. Jag tror ju att föreståndarrollen generellt sett är tänkt för man. Just utifrån skapelseordning. Men hellre en andefylld kvinna än en kötslig man. Så det finns fantastiska andliga ledare. Men som ett grundkoncept ser jag det. Och det är otroligt mot det politiskt korrekta. Men det är ju inte jag som har skrivit Bibeln. Mm. Du får klaga på någon som har skrivit. Och jag tror inte du vinner. Ja. Se vad våra tittare säger här. Om de kommenterar om saker. Ja, men absolut. De får kommentera mycket med sanning. Det är lika sanna om vad jag tycker. Mm. Så kvinnan kan tala i församlingen enligt dig? Ja. Om det är andefyllt så får de hemskt gärna tala. Annars kan man vara tyst, och det kan också männen vara. Det finns många män som borde vara tysta. Ja, vi ska strax avsluta programmet. Men innan dess ville du göra ett litet förtydligande. Ja, precis. Jag har fått, vid ett tillfälle tog du upp det här med att förbereda sig för oroliga tider. Och då nämnde jag om att man ska diversifiera sin portfölj. Det vill säga, det tillgångar du har ska du inte lägga inte samma, alla ägg i samma korg. Det tror jag är väldigt förståndigt. Och att sitta med stora pengar på bank till exempel är ju inte så bra om en bank går omkull. Det har hänt och händer. Mm. Att sitta med alla pengar i ett hus går inte heller så bra om huspriserna halveras. Då kommer inte lånen halveras. Då sa jag, en del av detta är att man kunde växla över en del av sina tillgångar i gångbara silvermynt. Ja, precis. Silvermynt tog jag upp då. Därför att skulle hela betalningssystemet kollapsa så kan man fortfarande ändå göra affärer med det som man kan väga. Och då var det någon som sa, ja, men det finns väl inga silvermynt i Sverige? Nej, i Sverige. Silver är lika mycket värd utomlands. Och då ska jag visa det bara, vad man kan göra. Och det är ju så här att jag ska ta fram, det här är ett österrikiskt silvermynt som är helt nytt. Och det är alltså 99,99% silver. Den här är värd 300 kronor. Och då kan man ju ha sådana här, det är alltså ett känt betalningsmedel. Man vet vad silvret är. Till exempel, men en sån här sak. Det här är rent guld, 99,1. Det här är värt 10 000.
Så den här lilla varianten är värd 10 000. Det är svårt att köpa ägg för 10 000. Det är lättare att köpa mat för 300. Men man skulle kunna ha en del av sina tillgångar. För guld, man vet, det finns exakt, det finns 186 700 ton guld i världen. Skulle vi göra en kubik, allt detta en kvadrat, så är den 21,3 meter hög, 21,3 meter lång och bred. Mm. Så att det är det guld som finns. Då kan man värdera guldet. Så att det är bara ett sätt att diversifiera sina tillgångar. Enkelt uttryckt. Så att jag ville förklara det. Det är alltså inte svenska mynt vi ska försöka leta från 1800-talet. Precis. Så att då fick du lite variant på det. Precis. Hur ser du på det här i ljuset av Bibelns ord om att man inte ska samla guld och sånt som förgås? Nej, men det handlar om förvaltarskap, va? Därför att det förmodligen kommer en dag imorgon också. Så att sen ska man bygga en skatt i himlen. Det kan man också göra. Eller det ska man göra. Men det ena utesluter inte det andra. Ja, tack så mycket Sven. Tack, tack. Det var det sista vi hade för det här programmet. Om vi hinner så skulle jag vilja ge en liten ekonomisk rådgivning. Är det okej? Okay? Det får gå väldigt fort i så fall. Absolut. Jag har jobbat som fond- och försäkringsmäklare under 7 år. Och jag ska ge på en minut hur man ska hantera tillgångar. Är det okej? Okay? Mm. Så här det går fort. Det är allt går fort. Så här tycker jag man ska göra med sin ekonomi. Jag har 10 äpplen. Snabbt. Det tar du tid, eller hur? Du får klippa. Så, 10 äpplen. Hur ska man hantera sin ekonomi? 8 äpplen ska du leva av. Det är mat och det är kläder och det är husrum. Men 1 äpple ska du investera i. Och då investerar du i goda ting. Det kan vara fonder och sånt om du är duktig med det. Eller det kan vara värdepapper av olika slag. Det kan vara spara för att köpa mark. Mark är väldigt bra. Det 10:e äpplet ska du ge till goda ändamål. Varför? Himlen har ögon. Men det är ju ganska kärva ekonomiska tider nu. Det kanske finns de som inte liksom har möjlighet att ge det här till någonting gott. Eller till Gud eller man ska säga. För att klara av det här. Mm. Vad ska man göra då? Jag tycker att du ska ta det här äpplet. Investeringsäpplet i så fall, va. Men generellt sett. För himlen är viktig, va. Generellt sett så lever man över sina tillgångar om man inte kan klara av det. Som jag ser det. Man lever oftast på lån, man bor för stort, man kör för fint, man åker för mycket semester. Jag vet att det finns situationer där inte det alls något funkar. Men generellt sett tror jag det är en sund princip att hantera det man har. Mm. Ja, vi har ju alla olika förutsättningar som sagt. Men alla kan få bättre förutsättningar om man tänker rätt. Tack så mycket Sven. Och tack till er som har tittat. Har ni förslag på andra frågor som ni tycker att vi ska ta upp får ni som vanligt gärna skicka dem till oss. Och vill ni stödja det här programmet får ni gärna swisha en gåva. Då kommer lite information om det alldeles strax. Ha det bra!